Först och främst, bara för att det finns fika och bullar framför näsan så behöver det faktiskt inte betyda att du måste äta av det. Men jag tänker faktiskt att många på ditt jobb skulle uppskatta att inte ha kakor och bullar framför näsan varje dag. Fikabröd gör ju faktiskt inte så att någon arbetar hårdare eller kan fokusera bättre, utan snarare tvärtom. Så prata med fikaansvarig och påpeka hälsoriskerna. Och varför inte införa fruktfat och lite mörk choklad istället? Begränsa den där mötesbullen och tårtfikandet till en dag i veckan istället. Det kommer att uppskattas och effekterna kommer att märkas.